Ja, alltså Per försökte sig på Sven Wolter här som en liksom liten cliffhanger inför det faktumet att vi gästas av Jörgen Mörnbäck i soffan. Han kom in, satte sig och på 5 sekunder tog han ner Per på en nivå som var under golvnivå. Det var inte min avsikt alls. God morgon. Tack så mycket, tack för det. God morgon själv. Ja, men det var rätt dåligt, va? Nej, det tycker jag de flesta. De här med Sven Wolter. Man behöver inte ta i så förskräckligt. Då kommer den bättre. Men glöden ändå. Du är aktuell med Best of Jörgen Mörnbäck med full rösträtt. Alltså som är en show som har premiär den 5 september. Yes. Vad kommer hända i denna show? Ja, vi kör ju först då i september och 4 helger bara. Sen ska vi kanske ut på turné förhoppningsvis till våren. Men, så det kommer ju vara mycket valet. Så kommer det vara det. Så jag kommer göra liksom lite olika gubbar, olika politiska nummer så där, och även bara vanliga nummer som handlar om politik. Men inte bara det, utan Best of plus lite nya gubbar och sånt där också. Är våra dagens politiker, är de tacksamma att göra eller var det roligare för mig? Ja, de säger ju att de var färgstarkare förr, men att jag vet inte. Jag tycker det är roligt om man till exempel tänker sig Fredrik Lindström som politisk reporter. Tjena, jag heter Fredrik Lindström, jag älskar att synas i tv. Jag sitter här med Fredrik Reinfeldt. Hur tycker du det var statsminister? Det är ett väldigt roligt jobb. Jag är glad hela tiden. Ja, sådär. Så då kan man skratta åt det också, va? Man vänder på det att göra någon sån stel och överdriver det istället, va? Så jag tror det handlar mycket om mediet, att det fanns inte högtalare och PA-anläggningar för så folk fick ta i mer. Så här, om vi stannar där, att Fredrik Lindström skulle att sätta folk i en situation där de egentligen inte hör hemma. Nej. Hur mycket går det igång på det? Ja, vad ska man ta? Glenn Hussein som simultant tolkar FN. Nej, det var fast att han snackade med Glenn Hussein. Det finns ju ingen som skulle begripa det. Nej, det är det som jag alltid tyckte är det roliga, va? Att man tar en person och placerar fel. Så jag har massvis med sådana. Det blir ju en del Best of. Ja, visst, det är mycket gamla gubbar och gamla nummer, men inte sådana som jag känner som känns ofräscha, tycker jag. Plus att det blir en hel del nytt, för jag skulle aldrig göra en show med bara gammalt. Jag var bara nyfiken, har du någon karaktär alltså som har hängt med dig som ligger där varmt om hjärtat? Ja, Påve Rammel eller sådana här gamla som jag var börja. Sten-Åke Cederhög. Hebbe lille, vad du än gör får du inte bygga om mig på Östra kyrkogården. Där känner jag inte en människa. Påve Rammel. Varje gång du tar av dig skon. Men nu gör jag den här riktigt gamla. De har inte särskilt stor plats i min föreställning nu. Utan det är väl svårt. Mikael Wiehe kommer naturligtvis vara med också. Och prata om socialismen. Eller man kan vända på det och säga att han har blivit moderat istället. Jag tror på moderat. Jag tycker det här är lite halvläskigt. Alltså? Ja, men hur man bara genom synintryck och hörsel bara Jag tycker det är roligt. Så kan man driva, man har ju personens själ i sin hand, va? Man kan driva, till exempel som Björn Ranelid och hans poesi. Va? Mitt namn är Björn Ranelid, den ödmjuke författaren. Mitt vapen är ordet. Ordet, den atombomb som far inom luften som ett obefruktat ägg i en sockerkaka. Fattar ni? Ja, jag fattar. Men du är vissa då som härmar eller ska klä ut sig också. Alltså de gör ju sig som personer. Det finns många eller flera duktiga som är bra på det. Men jag sett dig. Nej. Jag tror att jag är, för det första är jag för stor i kroppen. Om jag skulle ha någonting så skulle inte det stämma symmetriskt. Men sen vill jag ju byta snabbt mellan röster så här i ett högt tempo. Så här, så att det tycker jag är det kuliga liksom, att kasta sig mellan karaktärer i ett högt tempo. Vi pratade... Persin Larsson till exempel ska intervjua Lasse Kronér. Hallå Gisbert, är du skön i rollen? Jag vet inte vad fick det från, men det ingår inte i showen. Jag pratade med Rakel Molin som är också hon är duktig. Duktig imitatör. Ja, och hon sa det att hon imiterar bara liksom människor som hon... Det är någonting som hon gillar med dem. Aha. Är det samma med dig? Eller du kan ge dig på sådana som du inte... Ja, någonting måste ju fånga dig eller är det... Ja, nej, men man hittar ju liksom jag har sedan jag var liten alltid haft lätt för det här, va. Och jag vet jag hörde en platta med Bosse Parnevik när jag var liten. Det säger ju alltid hur gammal Bosse är, men i alla fall, och då började mina kompisar och jag imitera, och det var mig de skrattade mest åt, va. Sen försökte jag bli bra fotbollsspelare, det gick inte alls. Så att alla har ju sin talang, men på svar på din fråga, nej, jag tror inte det. Är den tillräckligt aktuell personen och sticker ut så kan man driva. Det gäller ju folks igenkännande om den, va.
Min bästa imitation var en lanthandlare utanför Herrljunga i Västergötland, men det är ju ingen människa som vet hur han låter. Nej. Så att, nej. För det är ju, man kan ju skratta åt att man härmar folk. Mm. Sen måste man ju vara rolig som den personen också. Det är ju lite man åker ju lite, jag ska säga, inte åker snåskydd, absolut inte, men att härma någon, imitera någon, då har man personens själ i sin hand, va? Och kan säga vad man vill lite grann, ja, som den personen. Och det är roligt lite grann i sig, va? Sen ska det vara en bra text och en bra idé runt det här. Och jag tycker väl att det är lite, jämfört med mina tidigare på, lite vassare det här, va? Tycker jag. Du har stängt grottan lite längre, ja, den här gången. Jag jobbar med en mycket duktig regissör och medförfattare och god vän kamrat som heter Anders Wellhed, och vi har tillsammans skrivit, och han är fantastisk på såna här poetiska. Så vi har några sådana också. Som inte nödvändigtvis behöver vara imitationer, utan jag kan prata som mig själv också, när jag framför dem. Mm. Men naturligtvis som mest imitation. Datumet var? 5 september, Lisebergsteatern. Då får vi se hur mycket turné det blir. Ja, det hoppas vi. Jo, men det är planen att det ska bli till våren sen. Jag hade tänkt avsluta med att imitera dig som... Ja, gör det. Nej, gör inte det. Nej. Tack så hemskt mycket, Jörgen, och lycka till med showen. Tack för att ni tittade idag. Den här dagen är slut med Nyhetsmorgon. Vi avslutar väl med dagens höjda, gör vi inte det? 2,5 miljon. Mm. Vi ses imorgon. Avgörs på sista. Oh, får man gråta i tv? Det får man göra. Men du ska svara på en annan fråga. Hur känns det? Prova berätta för oss. Jag skakar. Det är ett bra svar. Ja, Ida som var så glad. Ja. Ja. Vad skulle du ha varit för 2,5? Ja, nej, men herregud. Ja. Gissas. På en mer kanske blir det imorgon. Ja, det vet man inte. Vi är tillbaka imorgon. Jag hoppas vi ses då, och fortsatt trevlig onsdag.